Då är vi framme vid del två i den här lektionsserien om allmänna regler, allmänna, inte bara regler utan lite allmänt om processrätt helt enkelt. Och jag ska prata lite kort om centrala myndigheter som vi kommer återkomma till vid olika tillfällen i mina lektionsserier här i processrätt 2. Polisen, ja det vet ni ju vad polisen är för några. Vad gör de för någonting? Vad har de för funktion då i process? Rätten på något sätt. Ja, dels så jobbar de ju som då ligger delvis lite utanför själva processrätten såklart, med trygghetsskapande. Det är ju en av polisens kanske absolut viktigaste funktioner såklart att jobba med trygghetsskapande åtgärder och brottsförebyggande åtgärder såklart. Men de är ju också en aktör som upptäcker brott, eller i alla fall kopplas in väldigt tidigt när någon annan har upptäckt ett brott. De identifierar de som begår brott genom att de är en viktig aktör i förundersökningen där de utreder vilka möjliga misstänkta som finns. Såklart, det här känner vi ju till. Sen på olika sätt kan man säga att polisen fyller funktionen lite fram och tillbaks under förundersökningsdelen. Det är ju, som vi kommer se senare, en åklagare som håller i trådarna och styr förundersökningen. Men åklagaren ger ju i uppdrag till polisen att agera på olika sätt och sen kan polisen agera självständigt också såklart. Och polisen hjälper till och håller förhör och polisen ser till så att människor plockas in, anhålls och senare häktas i väntan på en rättslig prövning. De där begreppen anhållan och häktning ska vi prata om mer längre fram också. Så polismyndigheten är en central aktör i processrätten, absolut. Brottsoffermyndigheten har ni säkert också hört talas om. Myndighet som jobbar för brottsoffren. Och till exempel så är det Brottsoffermyndigheten som betalar ut ersättningar om till brottsutsatta personer i de fall där det inte går att utkräva ersättningen av den som har begått brottet. Om den som har begått ett brott saknar möjlighet att betala brottsskadeersättning så kan Brottsoffermyndigheten gå in och betala det så länge och sen försöka kräva in det då av den som har begått brottet. Till Brottsoffermyndigheten så betalas det också in pengar. Alla som döms för ett brott över en viss nivå på allvarlighetsskalan, så heter det inte, betalar in en ersättning till Brottsoffermyndigheten för att de ska ha en fond då för att betala ut pengar när den som har begått brottet saknar betalningsförmåga. Brottsoffermyndigheten kan också på olika sätt bistå målsägande. Framförallt så tycker jag att Brottsoffermyndigheten gör ett väldigt bra jobb när det gäller att informera om rättigheter, skyldigheter, målsägandes roll i ett brottmål och så vidare. Åklagarmyndigheten ska jag ju prata jättemycket om, eller åklagarens roll, men åklagaren jobbar ju på uppdrag av Åklagarmyndigheten. Och som jag sa så leder åklagaren polisens arbete under förundersökningsdelen i en process. Åklagaren fattar beslut om att väcka åtal. Åklagaren fattar också en del andra beslut på vägen fram till åtalet, kommer vi se, om häktning eller om anhållan och så vidare. Häktning prövas på i en häktningsförhandling. Sen. Det kommer mer detaljer kring det där. Men åklagaren spindel i nätet under förundersökningen. Åklagaren väcker åtal och åklagaren är också parten som ställs mot den tilltalade, alltså den misstänkta, eller den åtalade säger vi ibland, misstänkta gärningspersonen då, i brottmålet. Så det är ju
i huvudsak inte målsägande som är parten i målet, utan det är åklagaren. Det är staten mot den åtalade, den tilltalade. I USA så säger man state versus och sen så ja, vem det nu är då som är åtalad. Åklagarmyndigheten leds av riksåklagaren. Det är då en person som är chef över åklagarmyndigheten och också den åklagare som kan överklaga ett ärende hela vägen upp till HD i ett brottmål då, till Högsta domstolen. Bra, Åklagarmyndigheten. Ekobrottsmyndigheten kommer jag inte prata så mycket om, men ni kommer höra om Ekobrottsmyndigheten i andra sammanhang vad gäller processrätt. Det är en speciell åklagarmyndighet som jobbar med ekonomisk brottslighet. Man tyckte liksom att ekonomisk brottslighet är så speciell till sin karaktär, så där behöver den vanliga åklagarmyndigheten lite hjälp med att andra som är mer då inriktade på just bara ekonomisk brottslighet, jobba med den typen av brott, så jobba med åklagarmyndigheten med annan typ av brottslighet. Domstolsväsendet, där har vi våra domstolar såklart, det hör vi ju på namnet. Viktigaste uppgiften är att döma i tvistemål, alltså avgöra tvister mellan enskilda myndigheter samt att döma i brottmål. Våra förvaltningsdomstolar sysslar då med förvaltningsrättsliga sådana här tvister. Och så finns det lite andra typer av domstolar som vi kommer att prata om också. Kriminalvården kommer ju in, ja, faktiskt på lite olika ställen i en process. Dels så gör kriminalvården, ska se här om jag kommer till det. Ja, precis, jag kommer till det. Så jag väntar lite grann med det. Till kriminalvården hör frivården, våra häkten och kriminalvårdsanstalterna, som det heter, man kallas ju fängelser. De här delarna kan man säga kommer ju in efter att dom avkunnats i ett brottmål och ska då liksom ta över stafettpinnen och verkställa domen. Men kriminalvården är faktiskt inblandad i det som heter personutredningar under ett brottmål. I förberedelsearbetet inför ett brottmål så jobbar kriminalvården med att utreda en del faktorer kring den som är den tilltalade i målet. Till exempel handlar det om att titta på, har den här personen gjort sig skyldig till brott tidigare? Vilka påföljder har den här personen dömts till tidigare? Vilken effekt har de här påföljderna haft? Hur har personen i fråga skött sig under de här tiderna av till exempel ett frihetsberövande straff eller liknande? Man tittar också på personens ekonomiska förutsättningar gällande jobb, gällande utbildning, familj och så vidare. Man tittar lite på konsekvenserna som skulle bli för den här personen och andra personer i den personens omgivning om den personen dömdes framförallt då till ett frihetsberövande straff. Vad skulle det innebära för den här personen? Förlorar den här personen jobbet till exempel, för då kommer det faktiskt finnas med som en liten del i vågskålen, vilken straffrättslig påföljd man ska välja. Och det kan då vara lite så här att man får lite avdrag på straffet om det är så att man också kommer förlora sitt jobb till exempel. Lite sådana saker tittar man på i personutredningen. Och det här är ett viktigt underlag för domstol när domstol sen ska då komma fram till och besluta en påföljd. Bra. Det var några centrala myndigheter inom processrätten.